Partenza. Start för en minut. Yksi minuutti lehten ajakka lehten. 45 sekunder, 45 seconds. Sekunder, 30 seconds. 15 sekunder, 15 seconds. 15 väntat på. Det är final i Elitloppet. Stig H. Johanssons pokal presenteras av ATG. Startbilen rullar. Förutom evig ära, 5 miljoner väntar vinnaren. Och nu har vi 100 meter kvar till start. Fem Denver Joe öppnar snabbt med det bakom. Tre Horsey Dream. Däremellan även sex Francesco Sett. Åtta Jonas Prince finns en bit ut i banan. Ur svängen Kihlström till ledningen med Francesco Sett. Där bakom fem Denver Joe. Jonas Prince därefter Horsey Dream. Go on boy. Längre ner Capital Mail, Borups Victory och Neck 507,2 kilometer till mål. Där framme ledningen 6 Francesco Sett med i ryggen 5 Denver Joe. 8 Önas Prince är där i andra spår. Bakom Önas Prince där har vi 3 Horse Dream. Som i sin tur följs av 2 Golden Boy, en bit ner även Capital Mail. Mindre än 700 meter till mål. Ledande 6 Francesco Sett. Strax upp till 1000 meters placeringen. Där vi har en kilometer dit på 08,6. Här kommer 3 Horsey Dream. Tar sig mycket snabbt fram. Utvändigt ledande Francesco Sett. Han tar över vid färdigt 400 meter till mål. 3 Horsey Dream. Där bakom Francesco Sett. Denver Joe. Smått överlägsen här i utgången av svängen. Horsey Dream. 3 Horsey Dream. En bit ner Francesco Sett. Denver Joe. Borups Victory. Det är hundringen till mål. Det är Horsey Dream! Horsey Dream tar hem Elitloppet 2024. Och Elin Gustafsson, vad var det där för långsida? Ja, vad var det vi fick se, Robin? Det, alltså, jag har såna rysningar. Vad är det här för häst? Ja, det är något av det. Man skakar i benen. Ja. Han kommer hem på 1.07,9. Vad är det för segertid? Ja, det... Vad är det för häst? Alltså, Francesco Sett drar, Örjan drar på allt han kan där framme. Och han bara... blåser förbi en som att det inte vore någonting. Ja, det där var en sjuk svepning. Åh, herre min skapare. Det där var någonting som vi inte har sett förut i alla fall. Utöver det vanliga. Mäktigt. Ja, det är väl ett väldigt bra ord att använda. Horsey Dream, han öppnade ju jättebra från start men kunde inte komma före Francesco Sett. Och i det läget så kände man ju... fördel Kihlström och Francesco. Ja. Ja, det såg ju så himla bra ut för Francesco att sätta fram i ledningen. Men när han kastade loss där och tredje spår på baksidan och Örjan körde det som gick och ändå så bara betade han avfärdade Önas Prins som satt utvändigt på något steg. Och så när han kommer fram till Francesco så han går ju jättebra och springer så fort han kan, men det finns inget att göra. Robin, tussarna sitter kvar i öronen. Ja, det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Ja. Jag menar, Francesco Sett ser ju ut som... Han gör ett jättebra lopp. Ja.
och så Borups Victory. Ja, det var så mäktigt. Ja, men... Vilken mäktig häst, Horsey Dream. De... Borups Victory avslutar ju strålande till andra platsen. Kul för Daniel Wäjersten. Otroligt häftigt att sätta honom i sånt slag som han har gjort, men... Det var ju ingen som kunde slå Horsey Dream. Nej, det finns inte en häst. Fantastisk prestation. Inte en häst på jorden som hade kunnat utmana Horsey Dream idag. Men jag tror att den här andra platsen för Wäjersten, den känns nog som en seger. För att slå Horsey Dream idag, det hade inte gått hur man ändrade vridit och vänt på det. Första gången på svensk mark måste det ju vara. Ett lopp går under 8 såklart. 07 och 9. Men avslutning... 7,5 sista 500 med tussarna kvar i öronen. Ja. Nej, det här var någonting. Det här utväxlingen alltså. De andra står ju still när han kommer farande. Han blir stum här. När han tar sig förbi. Positioneringssystemet visade 0-0 fart i det här läget. Det ska inte gå att förflytta sig så där snabbt på en travbana överhuvudtaget som Horsey Dream gör. Ja, det där var ruggigt. Ja, det här var... Ja, vi är golvade här, Elin. Vi är golvade. Yeah.